Ser som korridoren här ute. Vad sa du? Är det korridoren här ute? Där är parodipunkt. Själva dataspelen, den här spelsidan, ja, påverkar ju också den som spelar. Och du har sagt att man har, finns en tendens att dataspelare ser samhället mer som en dynamisk organ eller en dynamisk enhet. Ja, precis. Alltså, det är, om man tänker så då att man har spelat väldigt mycket. Det finns ju till exempel spel som heter någonting, Civilization eller någonting, där du kan då vara ett folkslag och du försöker få det här att utvecklas och du råkar i krig med andra kanske och du försöker öppna handelsvägar och så vidare och du provar en massa saker och så får du se hur det går, om det går bra eller inte för den här gruppen du har. Och sen kan du spela det igen och då gör du lite annorlunda, va? Då börjar du med att öppna handelsvägar innan du krigar kanske och så ser du hur det utvecklas. Så att i dataspelens värld så finns det liksom inte bara en story av ett händelseförlopp, utan du kan spela det först som den sidan och sen kan du spela det och vara den andra sidan. Och du kan spela det och ha den strategin en gång och så spelar du om det och provar en annan strategi. Och det gör ju att du får en bild av något som liksom är väldigt dynamiskt. Att händelseförloppet beror på vad du gör, hur du gör, vem du är, hur du ser på det. Och det är en ganska stor skillnad mot för om vi bara läser en historiebok med ett liksom förlopp så här var det. Liksom. Men flyttar man över den bilden på samhället, på det verkliga livet? Ja, jag tror det. Om man tänker till exempel The Sims, det är ju ett spel då där man simulerar en stad. Och då får man prova att fatta lite beslut som, det är ju ett amerikanskt spel där man är borgmästare. Så att man kan prova att höja skatter, sänka skatter och se hur det går för sin stad. Mm. Och jag vet när min son var ganska liten så fick vi sånt här reklamutskick från kommunen i brevlådan. Det var någon sån här, ja, någon informationsfolder om att man skulle lämna batterier någonstans eller någonting. Och då var han väldigt liten och så tittade han på den där och sa, undrar om det lönar sig med den här kampanjen. Och jag blev väldigt förvånad. Men då har han alltså provat informationskampanjer i SimCity och funkat. Det har inte så vidare effekt på folks beteende. Liksom. Så att det fick honom att ändå omsätta det till koppla det till verkligheten. Ja, det var ett litet exempel bara. Men jag tänker bara att om man nu kan påverka utvecklingen när man spelar spel, är det så att den yngre generationen också har en känsla av att de kan påverka samhället? Ja, det tror jag. Det tror jag. Alltså, jag tror att de är så vana vid att man alltid kan lägga in en kommentar. Man ser en film på YouTube. Man skriver en kommentar. Man läser någonting i tidningen. Man kan skriva en kommentar. Det är liksom självklart att jag kan tycka om allting. Och sen är det också så att många av de här diskussionsforumen på internet och sådär, de har liksom inga åldersgränser, de har ingen utbildningsgräns. Är du 12 år intresserad av ett ämne så får du komma in och vara med och diskutera och tycka. Men du får vara beredd på att få kritik liksom, om du är okunnig och så. Men du är självklart accepterad liksom, mm, för den du är. Och det är ju min tro då att man lite av det här följer med liksom, ut i livet också. Mm. Att man liksom inte går ut med någon sorts blygsel, att man liksom inte har rätt att yttra sig för man har en liksom universitetsexamen. Så tror jag inte att det är längre. Utan jag tror man går ut med liksom en självklar känsla av att jag har rätt att tycka om allting. Spelar du själv dataspel? Jag har spelat rätt mycket i mina dagar. Nu har jag inte tid så mycket längre. Men jag, man kan säga, först är det faktiskt så att min man och jag spelade rätt mycket tillsammans när vi var yngre. Men sen har jag liksom följt mina barn också när de har spelat. Så att jag har kanske suttit bredvid dem när de har spelat väldigt mycket, måste jag säga. Det har jag gjort. Har det påverkat ditt sätt att se på samhället? Ja, absolut. Det tycker jag att det har. Och, ja, det är tack vare det som jag liksom fått upp ögonen för vilket komplicerat och intressant medium det är. Men någonting mer som du skulle säga just om det här sista? Det är nog det här att
sanningen är inte liksom fix och färdig en gång för alla. Liksom, utan att även i, om du går till den mest duktigaste forskaren av alla liksom, och frågar den personen, så kommer det ändå finnas folk som har en annan åsikt. Alltså inte ens liksom inom naturvetenskapen så är man helt, helt säker på allting. Alltså, utan det finns i den yttersta gränsen mot okunskapen, så finns det liksom så här olika sätt att se på det. Och så är det faktiskt, så att säga. Så att på något sätt så jag tror att liksom en levande, Wikipedia, en levande representation som ändras hela tiden, är på något sätt en mer rättvis bild än en stillastående spikad. Så här. Mm.